Hallå! Tjena! Tjenare! Ja, här sitter du och jobbar. Ja. Det är bara slita på. Ja. Du håller på att trimma lite motorsågar. Ja. Det blir några stycken i veckan. Ja, det blir det. Det blir det. Rätt många så att Ja. Nej, så det är bara att gnugga på. Ja, du har ju några stycken som... Ja, de här är färdiga för utleverans. Ja. Som står här och högen här, det är de som väntar på att få hamna i bakom slipmaskin. Ja. Och sen har jag några till i kulisserna om, men Ja, det finns lite att göra. det finns att göra och fler på väg in också så att... Ja, perfekt. Men vad gör du för någonting då? Ja, just nu håller jag på att porta en cylinder till en liten 25 kubiks ekosåg då. Ja. Jag har ganska precis nybörjat här då. Ja, just det. Och jag kör ju med mallar. Ja. Jag har ju skrivare så att jag Ja, kan precis. skriva ut hylsor då. Perfekt. Som är då. Då får jag ju köra på frihand första gången på en modell. Ja. Och sen gör jag såna här hylsor. Som jag stoppar i. Ja, just det. Och så ritar jag efter dem då. Ja. Och du ser som här, det är ju ganska mycket som ska bort. Ja, precis. Ja, det är det. Det är en hel del. Ja, och sånt här öppnar man ju för att gasrespons och Ja. det där blir ju som att sova med hakan i bröstkorgen eller att ha en utsträckt. Aha, Det går ju mycket lättare för luften att ta sig igenom om det liksom är fria luftvägar mot att de ska passera massa hinder då. Ja, exakt. Ja. Så att det är väl ungefär så jag jobbar då. Ja, men det är lite dumt att de gör så då, när det är nästan ny såg då som... Men då ska inte jag något göra. Nej, så är det. Sen är det ju miljökrav och grejer och Mm. ljudnivåer och Ja, lite sånt där. de blir lite högre i motorljud när de... Ja, ljudnivån ökar ju och avgasutsläppen kan ju öka också så att Ja, det... ja precis. Mm. Ja, så att det är en ganska rolig hobby Ja, det som kan har jag tänka. vuxit sig större och större. Ja. Ja, du gör ju några sågar i veckan va? Ja, jag gjorde 5 stycken igår. Ja. Och nu är det väl extremfall. Normalt sett så gör jag väl någon eller några i veckan. Ja, precis. Och sen är det nya sågar då? Ja, jag samarbetar med Mora Slipservice så att han skickar hit nya sågar. Ja. Och så optimerar jag dem. Och sen skickar dem direkt till kund eller skickar tillbaka till han så att han har sålt hemma. Ja. Riktigt roligt att ha grejer som aldrig är tankad så att man blir inte ens smutsig när man håller på med dem. Nej. Nej, det är lite lämpligt. Det är ju sådana. Sen har vi då gamla sågar. Ja. Äldre Jonsered, äldre Stil, äldre Husqvarna, Partner, Dolmar. Ja, alla märken. Ja, Alla möjliga åldrar till... det finns som inga... Oj. Här är det, Det är ju Husqvarnas senaste 592an då. Ja. Som jag har grejat med. Åt en kund då. Ja, precis. Ja. Så det är allt från 25 kubik till 120 kubik och Ja. alla märken och modeller då. Det finns som inga begränsningar. Nej, jag tycker ju det är roligt att experimentera så att en ny modell är ju alltid intressant. Ja. Sen modeller som man är van att hålla på med, det är också intressant för att man vet ju att det kommer att bli bra. Ja, exakt. Ja. Så sen kanske man vill prova att förnya sig lite grann. Ja, precis. Ja. Så att... Ja, nej, men det är väl... Det låter ju intressant det där. Men du ska slipa lite på den här nu då? Ja, jag ska slipa lite på den där då. Och sen svarvar jag cylinderfoten för att ändra komp kan man enkelt förklara nu. Ja.
Sen modifierar jag ljuddämparen. Och sen kör jag den i bromsbänk, för jag har ju även bromsbänk som jag byggt själv då. Jaha, okej. Som vi kan titta lite närmare på. Ja. Så att jag har väl hållit på några år med den här hobbyn nu. Och nu har jag väl i år satsat på att skaffa bättre maskiner. Så att tidigare körde jag ju med någon hembyggd lösning på 90 graders maskin. Men nu har jag ju köpt tandläkarverktyg av lite olika. Ja, titta där. Det är riktigt fin slipning det där. Ja, så det är lite olika modeller och slag har jag ju. Sen har man ju skaffat så man har långa stift och korta stift och tjocka, tunna, ja. Lite allt möjligt. Och sen har jag även reservmaskiner på hyllan och rätt mycket stift av. Ja. Alla de slag så att det inte ska ta slut. Får du byta ut dem ofta eller? Vissa stift går ju rätt ofta, vissa stift räcker ju rätt länge. Sen lite enkla packningsskrapor och spegel om man vill titta, komma åt någonstans. Ja, precis. Sen använder jag mig väl av såna här då för att om jag vill veta ett mått. Och komma åt dem och ha lite olika sådana då. Ja, man måste ha lite grejer. Och sen har jag använder såna här pennor då för att se vars man ritar. Ja, precis. Ja. Det är så svårt annars så om man liksom har en kort spets. Ja, exakt. Ja. Det är väl ungefär så. Då har jag så att jag försökt en annan trimmare i andra sidan pölen om man säger så. Såg jag hade ett sånt här fäste. Och jag satt och knep cylindrarna så här i början. Och satt och fila. Okej. Ganska krampaktigt, ont i ryggen efter ett tag. Ja, det kan jag tänka mig. Så då byggde jag det här fästet. Ett liknande som man hade då. Ja. Så jag kan... Få det precis hur du vill. Ja. Då kan jag sitta mer rak i ryggen och avslappnad så att man inte tar lika mycket skada. Nej, men perfekt. Det är ju bra att ha. Sen ganska nyligt också så uppdaterar jag så jag har lite avlastning. För de här alltså då. Det blir skonsammare för slangpaketen. Ja. När det blir en finare böj och så just att mycket av vikten försvinner, man slipper hålla i hela slangvikten. Och, ja, precis. Ja. så jag har lagt mycket tid och pengar på alltså ergonomi och i underår, eftersom om man säger under 22 så exploderar den ju varit hur mycket sågar som helst. Ja, det har så. Och då när jag såg att 23 verkar ni vara lika många som vill ha dem optimerade. Så då har jag valt att försöka satsa under 23 på rent hälsomässigt och sitta bättre och bättre verktyg och mindre vibrationer och Och så kan man ju hålla på längre kanske. Ja. Man blir inte lika trött. Nej. Så nu försöker jag för att ett tag då kunde jag sitta och nöta i sträck 2 timmar. Men då fick jag lite problem med en arm. Så efter det då har jag lärt mig att jag kan sitta en kvart 20 minuter eller något. Sen ställer jag mig upp och går runt och hittar på något annat eller tittar i telefon eller vad som helst. Och så kan jag sätta mig igen en kvart och så gör jag så där då. Rent för att inte överanstränga någonting. Nej, få lite cirkulation på grejen. Sen har jag även till större cylindrar då där
har jag ju större vinkelmaskiner också för att komma åt. Ja, precis. Så även luftmaskiner. Så att det finns. Det här använder jag för att modifiera en del ljuddämpare. Ja. Om man inte vill behöva kapa isär dem och svetsa ihop dem för att ta bort skiljeväggar och sådana grejer. Då kommer jag åt igenom. Aha, okej. Så då kommer jag åt inne i med såna här långa stift då. Ja. För att spara lite tid och inte behöva lägga onödigt mycket tid på att göra samma jobb. Så då försöker man liksom att gena utan att fuska. Ja. För att hålla ner i tiden på varje sågjobb då. Ja, exakt. Ja, men det är smart. Ja. Så att, men när du ändå är här då kanske du vill se i enkla steg hur man liksom gör egentligen för att optimera en såg då. Ja, men absolut. Det vill jag göra. Så att jag har ju det här fäst också. Är ju hopbyggt av något skrot för ergonomins skull. Så jag kan ju vinkla och fara med sågarna precis hur jag vill. Ja, exakt. Ja. Med olika låslägen då. Perfekt. Nej, jag börjar ju så. Kunden ringer eller skriver på Messenger eller något annat då. Hej, kan du fixa min såg? Ja, bla bla, vad kostar det och allt sånt där. Ja, men det går bra. Och så de flesta skickar hit eftersom det är över hela Sverige och jag har någon såg i Norge och lite sådär då. Ja, och så får jag hit sågen då tankar jag upp han och startar han och ser att han verkar fungera, om han är kry eller om det är någonting som behöver göras. För en del som skickar hit han börjar gå dåligt på slutet, så gå igenom han och fixa han och sen optimerade han och allting. Ja, det verkar han kry och så. Då sätter jag upp han i bromsbänken och så kör jag han i bromsbänken så jag får ut siffror då på vad han ger original. Ja. Sen river jag ner då. Nu satte jag upp som ett exempel här med en studiematerial. Vi har klyvt en cylinder från en Husqvarna 550. Så då river jag ner sågen. Så att man kan då titta genom tändstiftshål eller genom portöppningar. Vars det är. Och så sätter jag på en gradskiva. För att kunna läsa av då duration, alltså hur mycket avgasporten är öppen, hur mycket spol är öppen, hur mycket insug är öppet. Och sågar har ju det som kallas X-torg, alltså på Husqvarna språk. Du har en luftkanal här. Sen är det egentligen insug är här. Okej. Så här kommer in luft och bränsle. I de här på sidan kommer bara in luft. Aha. Via separat spjäll. Ja. Så då vill man ju veta kanske tiderna på de portarna också. Men på en enklare äldre då är det in, spol och avgas som är intressant. Och då antingen så kan man köra med korvstopp. Då sätter man in ett stopp. Och så vrider man tills det är styp där. Och så läser man av. Och så vrider man åt andra hållet tills det är styp. Och så läser man av. Och mitt emellan de två punkterna där är 0. Ja. Då vet man liksom vars övre dödpunkt är. Ja. Men jag jobbar inte så i normala fall, utan jag kör bara ner tills avgasporten precis ska öppna. Jajamän. När korven är på väg ner. Och så vrider jag tills jag är på 0. Och sen snurrar jag precis tills det stäng. Och så läser jag vad jag har där. Ja. Och så är samma sak på spol.
De här övre spol, det är de som bränsle och luften kommer från vevhuset och kan hoppa ut på översidan av kolven. Ja. Så då vrider man ju samma där precis tills det ska öppna. Ställ på 0. Och så vrider man precis till det stäng. Och så läser man av. Insug precis när det öppnar under kolv. Mm. Så jag får det. Och så vrider man precis tills det stäng. Ja. Och så läser man av. Då har man hur länge alla är öppen. Ja. Och då vet jag ju på ett ungefär vad jag vill ha för nummer för att jag ska få olika karaktärer. Om en kund säger att jag vill ha mer effekt där eller jag vill ha en så kan jag styra det där då lite grann för att komma så nära som möjligt som kunden vill ha i effektregister då. Ja. Det är väl den enkla förklaringen om man säger. Ja. Men finns det olika steg på det här också om man vill ha man vill maxa eller gör man inte så att man maxar? Alltså de flesta kunder, jag gör ju åt mycket om man säger arborister och många som jobbar hela veckor och grejerna ska ju fungera men de vill ha det vill säga effekt som en sågmodell större. Ja. Har du en 50 kubik såg vill de ha effekt som en 60 kubik såg men inte få vikten. Nej, just det. Det är väl egentligen så. Mm. Så då är de där enkla stegen då styr man tiderna efter hur man vill ha det. Sen för att ändra eller för att kolla squish-mått som det heter, avstånd mellan kolv och topp. Nu har vi ju ingen cylinderfotspackning så nu är det ju extremt tight här. Ja, precis. Ja. Måttet därifrån och dit är squishband, alltså bredden. Men måttet därifrån och dit, alltså det är squishmått och det där är squishband. Ja. Och det där måttet som jag vill veta då. Mm. Och då använder jag 1 mm löten, för det funkar till de flesta. Och ibland har man bara knulat ihop och på några riktiga storkubikare för att få den tjockare än 1 mm. Ja. Men då enkelt sett så då har jag in igenom så jag vet att det kommer mot cylinderväggen. Ja. Och så vrider jag ju upp så det kläms ihop. Och så tills det går ner igen. Mm. Och då tar jag bara ett skjutmått och så mäter jag liksom. Nu gjorde vi nu inte på riktigt när det inte sitter fast. Men då mäter jag liksom hur mycket jag har här då. Ja, du kan klämma ihop eller? Ja, och tycker att det avstånd är för stort. Då sätter jag upp i svarven och så svarvar jag av ytan här. Ja, okej. För att sänka ner cylindern så att jag får det där måttet rätt. Ja. Och sen öppnar jag ljuddämparen så att det ska gå lättare ut. Och ibland så borrar jag hål i toppkåpan för att det ska komma in mera luft och kallare luft för att det blir som mopeden på hösten på nätterna, då går de ju som bäst. Ja. Ja, det är sant. Och på vissa då slipar man krysskilen så att man kan vrida svänghjulet lite framåt för att få den att tända lite tidigare. Ja, okej. Och sen kör jag dem i bromsbänk igen. Och så sen får jag in i datorn, då får jag ett diagram mellan vid vilka varvtal och vilken effekt. Mm. Sen monterar jag ett svärd och kedja och så ut och provkapa in stock och se att de går som de ska. Ja. Och sen skicka tillbaka till kund då. Det är väl egentligen de enkla stegen om man säger. Ja. Det. Och då ändrar man ju även bredden på portar. Om en port är 20 mm bred, då kanske jag höjer den till 25, 28, 30 mm bred. Ja. Sen kan man vinklarna på spol kanske man vill ändra, eller också formen på insuget kan man ju ändra för olika karaktärer. Det är mycket sånt där som man kan laborera med.
Ja, det är en hel vetenskap. Ja, men det är en kul vetenskap och man lär sig något nytt hela tiden. Ja. Bromsbänken har ju hjälpt mig riktigt mycket för att förstå vad som händer. Vad som händer om jag gör så eller vad som händer om jag gör så. Sen riktiga resultatet det är ju när kunderna hör av sig liksom med vad bra det blev eller den här vart inte riktigt. Jag tyckte den förra du skickade den var bättre. Ja men då vet jag, har jag gjort på 2 olika sätt och då vet jag ju att det första receptet var bättre än det andra. Ja. Så då skrotar jag det andra receptet. Ja. Nej och sen om man sätter upp en cylinder i svarven. Så har jag olika såna här då, dorn eller hållare eller vad man vill kalla det. Kanske ställa på det. Sen ställer jag har gjort det här då, svarvstålet själv för att det liksom ska ha för det där jobb om man säger. Och så har jag indikatorklocka och så ställer jag den på 0. Ja. Och sätter i så jag tror jag är nära, startar svarven och så kör jag och så backar pyttelite tills jag ser att det precis börjar ta, då vet jag att det är på 0. Och har jag mätt nu då att vi säger att jag vill ta bort 0,4 millimeter. Ja. Då vrider jag ju den här då, så jag är på 0,4 millimeter. Och sen tar jag ju bara en 10-del i taget eller något, tills jag är nere på 0. Stoppar jag dit cylindern igen, drar fast den, stoppar i löten, kolla att det är måttet som jag vill ha nu, så det inte råkar bli för lite eller fortfarande för mycket eller något. Ja. Och sen då sätter jag ihop den. Och kör den i bromsbänken. Ja. Så då har jag allt från sådana små och så ligger ju det här innan man börjar på komma på de större kubikerna då. Ja. Då blir det lite större. Och rejäla doningar. Sen ljuddämparna kan ju se ut på hur många olika sätt som helst. Det här är till de här små ekosågarna. Sitter en mellanplåt här inne. Ja. Och då vill jag ju att det ska gå lättare igenom. Ja. Så då drar jag upp så där. Och så tar jag ett stift. Och så kör jag där inne som jag vill ha nu. Sen tar jag tryckluft och blåser ur. Och riktigt noga för att verkligen veta att det absolut inte är någonting kvar. Nej. Sen knackar jag ner där då. Och då syns inte att det är modifierat i princip. Nej, precis. Och så finns ju något som heter gnistskydd, ett galler som ligger för. Om det är torrt och brandrisk ute, då kan det ju vara en fördel att köra med det. Ja. Så i princip alltid, om inte kunden vill rent ha ett grovt fettrör ut genom dämparen, så då finns det gnistskyddsmöjligheter och original, då behåller jag dem. Ja. De äldre sågarna som är gammal 242 Husqvarna eller något, då borrar jag ju upp hålet och sätter ett större rör. Och öppnar liksom upp in så att det blir i princip helt tomt i dämparen. Ja. Och så sen att det går lättare ut. Ja, exakt. Ja. Andas lite bättre. Ja.
Och en grej man har märkt det är ju att man skaffa bättre maskiner. Och mycket roligare det har blivit. Ja. Att man kan liksom komma åt precis som man vill och i alla hörn och sådana grejer. Det är lätt att få det resultat man vill. Jag tänker på, för jag menar, det är ju mycket, det är handarbete. Ja. Nej, men de här hylsorna och det med 3D-skrivaren, det har ju varit riktigt, riktigt bra. Ja. Jag vill säga, nu när man säljer de här köp du en. Ja. Ja, och du tycker han går bra och så köper grannen en. Då ska han ju gå så nära likadant som möjligt. Ja, exakt. Men skickar folk hit en begagnad så kan han ju vara mer eller mindre nött Ja, precis. och sådär. Och du kanske säger att men jag vill ha han så och grannen säger att han vill ha han så. Men då behöver de inte gå likadant. Nej. Men när man gör så här då. Och då måste de ju hålla en ungefärligt så nära det går då. Ja. Samma effekt. Så då är det riktigt smidigt med såna här hylsor. Jag har massa såna där hylsor till olika modeller som jag. Och sen vissa då har jag det bara i huvudet. Ja. Men efter jag hinner starta upp grejerna och det då skriver jag ut dem och så gör jag mallar så jag ska ha. Ja, perfekt. Nej, jag har ju riggat en såg i bromsbänken så vi kan ju köra. Ja. Köra några reper där bara så det får se hur det går till. Ja, men precis. Det låter lite grann. Ja, det gör ju det. Så då skriver jag egentligen ner standard då. Ja. Och så sen skriver jag ner sen då vad han ger då. Ja, just det. Och jag läser egentligen bara av varvräknaren här då. Mm. Och så sen trycker på mätaren. Och sen kom igen där. Och då får du ut. Ja, och då har jag ett Excel-papper då som är liksom med olika varv och tryck. Så då skriver jag bara in trycken och då får jag fram effekten med olika varvtal då. Ja, okej. Så att... Du har någon tabell du går efter där då, eller är det? Nej, alltså det är en uträkning liksom. Ja, okej. Det krävs en viss effekt för att driva ett visst tryck vid ett visst varvtal. Ja. Så det är egentligen bara en uträkningsformel som men programmet gör åt mig så att jag skriver ner trycket vid vilket varv och sen räknar programmet om det till en kurva. Ja. Istället för bara siffror då. Ja, precis. Ja, vi kan ju lägga in en sån kurva här så får du se hur det ser ut. Ja. Så att nej, det är ju frågan om jag ska
byta klädsel och dra igång en fränsåg och kapa en trissa i en stock innan du lämnar mig för den här gången. Eller? Ja, men kanske ska jag ha gjort det. Ja. Dragit av någon... Är det en rejäl stock eller? Jag har ju en rejäl såg. Ja. En gammal 394 på lite drygt 10 hästkrafter. Ja, just det. Så att vi kan ju kapa en trissa eller 2 med den. Ja, det tycker jag. Så det kan vi ordna. Ja, men vi gör det. Vi gör det. Ja, som smör. Det går ganska bra. Ja. Och den där är trimmad av en expert. Glad amatör i alla fall. Ja. Men det var ju roligt att se vad du håller på med. Ja, Lite... säkert för dig som är lite nyfiken på såna här galenskaper till hobby också. Ja, men exakt. Men sen tänkte jag om det är någon som vill ha hjälp, är det någonting du tar på det? Ja, just nu har jag lite kö kan jag säga. Ja. Men nej då. Det är alltid roligt med nya objekt. Ja, jag kan ju lägga lite någon mailadress och sånt i beskrivningen om det är någon som... Jajamän. Eller vill ha någon annan kontakt kanske. Ja, det finns på Ja. Dunderkullen finns det. Jag har en lapp med telefonnummer då. Ja, exakt. Ja, men jag lägger in den här också. Ja, men tusen tack att du visade upp Tack grejerna. för att du tittade förbi. Ja, får vi se när det blir nästa gång. Ja, det vet man aldrig. Nej, exakt. Det kan bli när som helst. Så är det. Ja, men tack så mycket Andreas. Tack själv. Det blir bra.